sängen är tom. Långsamt öppnar Astrid ögonen och minns hur det är. Stiger upp och går ut i köket och sätter på en kanna te. Två koppar sätts fram på bordet, fast hon vet det behövs bara en. Men om bandet slits så lätt, då var kärleken för klen. Man kallar henne änkan i kvarteret där hon bor. Hennes liv är fyllt av väntan, men salig är den som tror. Hålla ut för den stora sanna kärleken, den tar aldrig slut.